Hej och välkommen till en djupdykning i hållbar konsumtion och resurssmart användning. Jag heter Henrik Löfvenhamn och jag har med mig Lena Stig och Åsa Stenmark. Välkomna. Tack så mycket. Jag tänker lämna över direkt till dig, Lena. Du får inleda här. Ja, och jag tänker prata lite om varför vi har det här eventet. Och då är det så att vår globala slöseri med resurser, det påverkar ju klimatet, det ökar föroreningar och det ger ju förlust av biologisk mångfald. Internationella resurspanelen, de har ju nyss publicerat en rapport som beskriver det här och de här tre kriserna som de refererar till. Och vi i höginkomstländer, vi använder 6 gånger mer materiella resurser per capita och har 10 gånger högre klimatpåverkan jämfört med låginkomstländer. Så att det de pekar på är att vi behöver frikoppla resursanvändningen från ekonomisk tillväxt. Och samtidigt så förväntas ju plastproduktionen öka, avfallet likaså. Speciellt engångsprodukter, det är någonting som man ser en ökad trend om. Och i samband med den här plastproduktionen så används ju också väldigt mycket kemikalier. 16 000 kemikalier har man då pekat på används vid tillverkningen av plast. Och många av de här har man inte koll på om de är farliga eller inte. En fjärdedel ungefär tror man är farliga. Så det här pekar ju på att vi måste göra någonting åt det här, att vi behöver minska vår konsumtion och hjälpas åt. Vi behöver minimera användningen av resurser och använda resurserna smartare för att bygga avfall. Jag menar, och resurser, det handlar ju inte bara om plast, det handlar ju om vatten och fungerande ekosystem. Så jag tror att du kan brodera ut lite grann, Åsa. Jag tar vidare och säger att därför har vi i vår färdplan för hållbar plastanvändning ett effektområde som vi kallar det, ett område som vi vill jobba med som vi kallar för resurssmart användning, som handlar om precis det som Lena är inne på, vikten av att vi gör, att vi försöker ändra vårt beteende kring hur vi använder plast. Alltså att vi behöver använda plasten där den behövs och inte i onödan. Även om onödan är ett relativt begrepp, men så det är viktigt, och det är också för att spinna vidare på det Lena säger, att plastproduktionen ökar avfallsmängderna också. Ja, men om vi bara blir jättemycket bättre på att återvinna plasten då, för det är vi ju inte heller speciellt bra på nu, men om det skulle bli bättre. Men det är också så att de här rapporterna som finns visar tydligt att det har vi inte heller råd med. Alla återvinningsprocesser, alla industriella processer har ju förluster, så att vi får inte ett 1-1 förhållande. Det skulle också kosta alldeles för mycket att bygga all den infrastrukturen, både i pengar men också i materiella resurser att bygga den. Så att vi behöver liksom minska användningen också av den anledningen för att möjliggöra att vi ökar återvinningen. Så det är två för att komplettera inledningen. Jag kan lägga till också där att om vi nu förebygger avfall och minskar det, så kommer vi också spara både tid och pengar på det. Mm. Och det gäller ju på alla nivåer, både för företag och även för oss enskilda. Det här är ett stort och komplext och ämne, och det är kanske lite svårt att liksom få grepp om det, men hur konkretiserar vi det? Hur liksom kan vi börja bryta ner det? Ja, det får vi hjälpas åt med allesammans. Men vad vi försöker göra för att underlätta för det är att vi under året nu så har vi ett projekt som vi kallar för framtidsbilder, där vi får hjälp att ta fram faktiska bilder, illustrationer kring hur kan det se ut när vi har en mer hållbar plastanvändning. Så det kommer vi att publicera i slutet av 2024. Och det materialet kommer ju vara fritt för andra att ta del av och också att använda i sin kommunikation. Så det hoppas vi kan vara ett sätt att liksom visa på hur kan det här se ut. Och för som Lena säger, vi kommer spara kanske tid eller pengar. Vi vill ju gärna tro att det är ett skönare liv, ett bättre liv på många sätt. Men hur kommer det faktiskt se ut? Det är ju svårt även för mig att tänka ut ett sånt samhälle
det ideala resurssamhället skulle se ut. Så att det blir väldigt spännande att se hur de bilderna faller ut. Ja, men det ska det bli. Och förhoppningsvis inspiration. Mm. Och när vi pratar inspiration så har vi också ett annat projekt som heter Snöbollar. Eller Snöbollen. Mm. Vad är det för snöbollar? Det är ju inte de här iskalla, isiga, jobbiga man får i huvudet i februari. Utan det är ju någon annan snöboll vi pratar om. Precis. Så det vi har ju vår färdplan som vi har jobbat med ett antal år. Men vi vill att man ska hitta liksom inspiration i det här också. Vi tror väldigt mycket på exemplets makt. Att man ser att någon annan har gjort så här, då kan jag göra likadant. Och då tänker vi att en snöboll, den är inte bara hård och isig, utan den är ju också någonting som växer när man fortsätter rulla. Så att ska man bygga en hel snögubbe så får man ju rulla på och göra stora snöbollar. Och på så sätt så får man ju också med sig ett momentum, i snöbollens fall mer snö, men att vi tänker att man genom att börja litet och sen så kan det sprida sig och få ringar på vattnet. Så det är vad vi menar med snöbollar, och vi försöker då samla in exempel från olika aktörer. Plastsamordningen vänder sig ju till alla som kommer i kontakt med plast. Så det är i princip alla människor. Och alla med olika verksamheter och bakgrunder. Så att vi vill att man ska kunna, man kan till oss skicka in vad man själv har gjort för snöboll. Och vi sprider det för att hoppas då att man kan hitta. Ja, men okej, de gjorde så där. Vi kan också testa det. Ja, men det har ju skickats in ett gäng. Vi har ju några som har skickat in. Vi vill ju som sagt ha jättemånga fler. Ju fler vi får in, desto större snöbollar kommer vi få. Mm. Finns det några exempel då, som du har? Ja, men vi kan väl dra några stycken, Lena. Det första som jag tänker på är att vi har ett fastighetsbolag, ett byggbolag och ett avfallsbolag som tillsammans har jobbat för att både sortera ut bättre, men också jobbat med till exempel byggbolaget jobbade med att måttbeställa till exempel rör och andra byggmaterial så att de kom i rätt längder från början. Då får man mycket, mycket mindre spill. Och de har också jobbat med att skicka tillbaks längder som fortfarande någon annan kunde använda som form av återanvändning. Så de har ju minskat spillet något helt enormt på den här, inom det här bygget. Ett jättebra exempel. Och på köpet så har de fått mycket trevligare arbetsmiljö och sådana saker också. Så det är ett exempel. Du har nog något från någon kommun, Lena, tror jag. Ja, men jag kan lägga till det som handlar om också att man väljer bort en engångsprodukt för att få en flergångsprodukt. Och där har man i Gävle då tittat på kuddar till exempel. Inom vården så använder man kuddar, och där man bytt då från engångs till flergångs och sparat det här väldigt väl. Men sen också kan vi säga att vi har ju fått in väldigt mycket andra goda exempel på resurssmart användning via våra samverkan. Vi har ju samverkan för både resurssmart och cirkulär kommunplast och resurssmart och cirkulär vårdplast. Och kommunerna gör väldigt mycket. De jobbar mycket med förebyggande av avfall, samverkar och inspirerar. Och det här kan ju hitta lite på vår webb. En av de här delarna är ju just det här med delad ekonomi. Att man jobbar med fritidsbanker, med återbruk inom byggsektorn. Det finns väldigt mycket man kan göra. Inspiration att få. Och för att ta lite fler snöbollar så har vi också en aktör som har börjat med att köpa in bara återanvänd elektronik, alltså datorer och telefoner till sina anställda. På så sätt minskat nytillverkningen av de produkterna som är väldigt resursintensiv. Och vi har också förpacknings- eller en lastbilsproducent som har börjat med återanvändbara förpackningar i mycket större utsträckning när de skickar komponenter mellan sina olika fabriker och underleverantörer och så. Så det finns, vi har en del exempel, men vi vill, som du säger, så väldigt gärna ha fler. Vi vill ha jättemånga fler. Mm. Och många av de här exemplen finns ju också att lyssna på våra plastbubbel vi har haft. Många av dem har ju varit talare hos oss. Så det kan man leta upp. Vi tipsar ju, vi har liksom tänkt lite i förväg också, vi har tips till
olika branscher som skulle kunna bli snöbollar. Och då har vi till exempel när vi pratar om handlare. Och där kanske vi vill in exempel på någon som faktiskt har tänkt igenom sitt sortiment. Så här, handen på hjärtat. Behövs den här produkten? Mm. Är den viktig? Finns det produkter som jag kanske skulle kunna ta bort? Vi pratar mycket om plastkonfetti som man inte får lov att slänga utomhus. Skulle handlarna kanske inte sälja det helt enkelt? Eller ett annat kärt exempel för mig, badskum med glitter i. Ja, det kanske är en bra exempel på en produkt som kanske inte borde få finnas. Eller kanske inte säljas. Mm. Jag tänker också att handlaren borde kunna tänka till kring vilka förpackningar behövs. Mm. Produkter man säljer, är de lätta att återvinna? Kan man återbruka dem? Är de lätta att sortera när man använder dem klart till exempel? Och som förpackningsdesigner så kan man ju tänka hur mycket behövs den här förpackningen alls. Har vi kanske 3 lager av förpackningar, kan jag ta bort något? Kan jag göra den mer slimmad, mindre plastpåse? Eller, ja, finns många sådana exempel redan, men där kan man ju verkligen också tänka till. Och som hänger ihop med det här med design, det är att man som beställare eller konsument ska efterfråga det här också. Mm. Via upphandling till exempel som kommunerna har, då ska man ju efterfråga de här produkterna som är designade för att ha lång livslängd eller för att kunna återanvändas många gånger. Mm. Så att det är jätteviktigt att man ställer krav. Hade du några tips till byggen överlag? Nej, men det är just det att man kan jobba med att minska spillet genom att måttbeställa till exempel. Eller kanske inte just att man inte kapar på plats får ju också effekten av att du kanske slipper nedskräpning på plats. Spridning av små damm och liksom frigolitbitar som kan bli när du skär sådana skivor och sådär. Så att det får många andra sådana effekter också. Och sen handlar det ju på byggarbetsplatsen, där kan man också jobba mycket mer med återanvändning av byggmaterial och inredning i relation till det. Och det finns det fina exempel från också och materialbanker eller så som man kan börja använda sig av. Och som Lena säger, offentliga kan verkligen gå före där med upphandlingar också i byggprocesser och så. Ja, ibland kanske vi sliter ut fullt fungerande kök till exempel. Mm. Vi brukar ju prata om att för att nå en hållbar konsumtion, en hållbar plastanvändning och så vidare, så behöver vi kanske ställa om vårt sätt att konsumera. Och då brukar vi säga att ditt val har en väldigt stor betydelse. Mm. Alltså, vad menar vi med det? Kan du utveckla lite vad vi... Ja, vi får hjälpa oss åt, Lena. Men, ja. Men att, ja. Så, börja du. Om man tänker att man ska spara på resurser, så är det ju jätteviktigt att man använder det man redan har. Det har ju varit bland annat det här med plastpåsar till exempel. Istället för att ta en ny plastpåse, kunna ta med sig en väska som man redan har eller en påse. Men det gäller också verktyg, kläder, möbler, liksom byggmaterial. Och sen är det också det här att vi kan då laga eller förlänga livslängden på någonting, så är det också väldigt viktigt. Mm. Precis. Använd produkten så länge det går. Och ja, det är väl liksom huvudgrejen. Och om man behöver köpa någonting nytt eller liksom någon ny produkt, så kan man ju försöka hitta den begagnad. Jag har faktiskt lyckats renoverat helt badrum bara på begagnade material, som i vissa fall var helt nya, men jag köpte dem på begagnat marknaden. Så att det går ju men det kanske kräver lite mer insats, men det går ju även om du är inte en privatperson som ska bygga om ett badrum, utan även om det är ett stort företag som ska bygga om ditt kontor, så kan du tänka likadant. Ja, och det är inte säkert att det blir dyrare för det heller. Oftast helt tvärtom. Ja. Men det som är problemet är att kostnaderna kanske uppstår på något annat ställe eller i någon annan del av kedjan. Så att du måste liksom kanske tänka om kring ditt affärstänk. Jo, men tänker man efter före liksom, så kan man vinna väldigt mycket på hur man tar hand om det sen. Vi vinner ju också om vi till exempel har det här med farliga ämnen eller ämnen som ställer till det i senare led.
har man då valt ett ämne som kan återanvändas länge eller återvinnas så småningom då, det är ju också en stor vinst. Mm. Och en sån enkel grej att när man köper någonting, faktiskt köper någonting som har en lång livslängd. Mm. Inte bara köpa ett verktyg för att använda det en sommar och sen köpa nytt nästa sommar. Mm. Nej. Men för det där kommer ju upp till exempel när vi pratar skatten på plastbärkassar. vad brukar vi liksom säga i den debatten? När vi får den frågan. Men vilken kasse ska jag ha? Ja, men då svarar vi den du redan har. Ja. Men vi har ett annat. Jo, men det är ju, du fiskar ju efter att det är så mycket bättre, eller så mycket bättre, men så mycket viktigare vad du stoppar i den där kassen än själva kassen. Hela kassfrågan har ju blivit någon slags stor symboldiskussion. Men det är ju mycket viktigare vad vi stoppar i påsen och hur det, liksom, vad det kommer sig av att vi köper den produkten än vad själva påsen har för miljöpåverkan. Ja, och det gäller väl också kanske vissa förpackningar också som man ibland kan gå absolut lite så här bananas över att det här känns ju som en onödig förpackning, men bara, ja, fast det som är i förpackningen kanske har betydligt större påverkan. Så är det. Men kan vi liksom resonera kring det här med konsumtion i stort? Går det liksom att dra några så här enkla, vilka förändringar vill vi se? Kan vi fiska efter? För det är ju många små förändringar som ska bli till en stor, en beteendeförändring. Mm. Vilka steg måste vi ta? Men jag tror man ska komma ihåg att vi både måste röra oss snabbt framåt, för det är ganska bråttom om vi ska hinna med och ställa om. Vi måste påbörja det, vi kan inte börja med det 2030 eller 2035, så vi måste börja nu. Men det där stora steget kommer sig av att vi alla tar små, små steg hela tiden. Så att vi kan tycka att så här, nej, men det är väl löjligt att vi fokuserar på att vi ska minska mugg- och lådkonsumtionen, som är ett mål som vi har att vi ska minska dem. Vi använder väl inte så många muggar och lådor. Jo, men vi använder ju faktiskt jättemånga muggar och lådor. 80 muggar per skalle år i Sverige. Det är ju en enorm, tänk dig det berget liksom. Så att försöka förstå att så här, ja, men det spelar faktiskt roll vad jag gör för enskilt val. Och åter tillbaka till det då. Ditt val spelar faktiskt roll. Sen är det klart att om alla andra fortsätter som vanligt, då kommer inte det lilla du gör spela någon roll. Men om vi alla försöker göra vårt bästa, liksom, då kommer vi ju få en då tar de där små stegen som tillsammans kan bli det stora steget. Och vi vet ju också var vi konsumerar mest. Den här internationella resurspanelens rapport, den pekar ju på att vi använder det inom förpackningar. Det handlar om transportsektorn och byggsektorn. Och vår plastkartläggning pekar ju precis på de här flödena också. Mm. Så att vi har mycket vi kan göra med de här flödena. Och en beteendeförändring att man då gör annat istället för att konsumera. Man kan verkligen jobba mycket där. För att göra att när den väl använder plast så ska den göra mer nytta än skada, kan man väl säga. Mm. Ja, men vi var inne på det med att förlänga produktens livslängd när vi väl har köpt någonting. Mm. Och det är ju använd länge. Mm. Återbruka, man kanske kan använda på andra sätt. Man kan låna istället för att köpa. Man kan låna ut den istället för att en annan ska köpa. Man kan sälja vidare. Mm. Och sen när man är klar så lämnar man till återvinning, helt enkelt. Men att det verkligen ska vara sista steget som man gör. Ja, för jag tycker ibland kan man matas av så här, men byt din telefon och vi återvinner den eller återanvänder den. Men man tjänar ju allra mest på att vi själva har kvar så länge som möjligt om vi nu behöver produkten. Så att verkligen återvinningen ska vara verkligen ändpunkten. Ja, precis. Och när vi, det här med att jag måste göra min del, då är vi är ju flockmänniskor också. Mm. Så att ju fler som börjar konsumera lite mer hållbart och blir bättre på att sortera och bättre på att låna ut och sälja vidare, det kommer ju sprida sig. Mm. Och det finns ju en paradox i det hela att vi tycker att vi har så lite tid över för saker och ting. Men om man tänker efter vad man lägger tid på så lägger man ju väldigt mycket tid på att ratta runt sina prylar. Ja. Liksom förvara dem, det behövs extra fråd, det driver ju någonting annat som man liksom kan
plocka bort och kanske faktiskt få mer tid över. Eller ägna sig åt något annat. Ja, men precis. Och samma gäller ju då den förbrukade varan, avfallet. Mm. Som vi idag måste sortera och lämna. Det slipper vi ju. Precis. Ja, men du brukar vara inne på det, Lena, att du nästan, om man köper lite mindre saker och använder dem längre, så lägger vi mindre pengar och mindre tid på att sortera ut och köra till återvinningen. Mm. Och liksom, behöver man inte stå i kö på tippen i flera timmar på lördagen? Precis. Nej. Man har ni några egna liksom, personliga exempel? Du nämnde ditt badrum, men har du fler saker som du gör för att liksom, minska konsumtionen av onödiga prylar och plastprylar? Jag försöker att inte be om sugrör till exempel när jag är ute på ställen där man lätt får ett sugrör. Jag tycker man kan dricka väl så bra utan. Så det är en grej som jag i det lilla. Jag försöker göra även om papperssugrören inte skräpar ner, så tycker jag det är onödigt. Och sen så försöker jag verkligen köpa begagnat när jag kan. Inte bara till badrummet, men allt jag behöver. Lena? Ja, jag tänker likadant. Men också att jag har med mig egen matlåda. Försöker köpa, undvika plastförpackningar så mycket det går faktiskt. Och det går ganska bra. Och då har jag ju också mindre att sortera. Men det som jag ser är också att det här är ju inte bara, det gäller ju inte bara plast, utan vi vill ju fasa ut alla engångsprodukter som vi inte behöver. Så att här, vi vill ju inte se en ökning av flergångs eller engångs av andra material heller, utan det är inte bara plast, utan det är alla resurser det handlar om när vi ska minska konsumtionen. Ja, det är ju en jätteviktig poäng att vi är väldigt plastfokuserade, nationell plastsamordning och så vidare. Vi hamnar ju lätt i det, och det finns ju gott om exempel att ta av där också. Men precis som du säger, det finns ingen chans i världen att vi skulle kunna skifta över till biobaserad råvara för plasten, eller att vi tar bara papper och trä och kartong istället, eller metall och glas liksom istället. Då blir ju träråvaran eller pappersråvaran vårt nästa problem. Liksom. Så att det handlar om alla resurser att vi måste minska. Och inte bara tänka att ett enkelt utbyte och behålla samma beteende som vi gör. Om vi tar, nu har vi inte pratat mycket resursförbrukning, men plastens nackdel och varför det är så stort fokus på plast, det är ju ofta nedskräpningsdelen av engångskonsumtionen. Framförallt när vi tänker förpackningar och supartiklar, engångsplastartiklar. Liksom. Men papper, en papperspåse ser ju lika skräpig ut den, även om den försvinner snabbare. Så att vi kan ju inte hålla på som vi gör, så oaktsamt om våra resurser, oavsett liksom var de kommer ifrån. Och jag tänker också på hur det var innan engångsplasten gjorde inträde. Det var ju ett P1-program där man lyfte de här frågorna. Och då var det ju så att det var faktiskt svårt att introducera engångsplastflaskor. Mm. För att folk var vana vid att hushålla med resurserna. Mm. Så de använde sina engångsprodukter flera gånger, så man fick ha en kampanj för att de skulle använda dem bara en gång och kasta dem sen. Så att här har vi ju verkligen en beteendeförändring som i många fall är då att vi måste vända tillbaka till ett mer hållbart beteende. Mm. Och nu kanske någon tänker så här, Lena pratar om stenåldern. Men nej, hon pratar ju om 50-talet, vilket för mina barn till exempel kanske uppfattas som stenåldern. Men det är ju inte så himla länge sedan. Jag pratar till och med om 70-talet. Mm. Jag tror att det var där det vände, liksom den stora engångsfloden. Mm. Men också, vi får ju inte glömma att plasten har en väldigt viktig funktion i många ställen. Vi behöver ju inte alltid ha det här retrobeteendet, utan många gånger inom vården till exempel så fyller plasten en väldigt viktig funktion där man inte kan backa, utan där man istället behöver få det cirkulära att fungera. Mm.
Men desto viktigare tänker jag att vi därmed tar bort där vi verkligen kan ta bort eller byta ut plasten för att ge utrymme för där den verkligen behövs. Så att vår, liksom, alla människor som vi ska bli, så att alla de kan få den braa vården som vi har med hjälp av plast, med den kvaliteten, och kunna göra de operationerna och allt vad det är. Men inte, liksom, det ska inte ske på bekostnad av jordklotet. Minskar vi på vår engångsanvändning så kan fler också nå dit, liksom, med den plastkonsumtionen vi har utrymme för, så att säga. Och jag tänker ett fint exempel som jag gillar att lyfta, det är ju hur man har jobbat med förskolor och skolmiljöernas utemiljö, där man då vinner väldigt mycket på att inte använda konstgjorda material i utomhusmiljön, utan man kan verkligen gynna barnets lekande och även då främja biologisk mångfald. Mm. Det är det vi vill tillägga. Nu ska vi runda av där. Jag tycker det där var jättebra slutord. Ja. Då tackar jag så mycket, Åsa. Tack. Lena. Vi tackar. Kommer att publicera massor av tips, snöbollstips kommer vi lägga upp. Mm. Och mer tips också på hur man kanske kan bli bättre på att använda plast och skala bort onödiga. Mm. Tack för idag. Tack.